Meta sociala medieplattformar Facebook och Instagram har tagit bort ett nätverk bestående av cirka 80 kinesiska konton som enligt företagsledningen var inblandade i en politisk påverkansoperation. De säger att den Kina-baserade propagandaoperationen var den första som de fick kännedom om och som de upplöste då den fokuserade på användare i USA inför mellanårsvalet i november. Meta rapporterade att de falska kontorna utgav sig för att vara både liberala och konservativa amerikaner i olika delstater. Kontona publicerade politiska memes och kommenterade offentliga personers inlägg. Operationen publicerade meddelanden gällande vapenrättigheter och abort. Meta gav ett exempel på ett konto som kommenterade ett Facebook-inlägg av den republikanske senatorn Marco Rubio och bad honom stoppa vapenvåldet och använda hashtaggen rubiochildrenkiller. De flesta av kontorna var aktiva från november 2021. Nätverket var också aktivt på Twitter. En talesperson för Twitter säger att företaget är medvetet om Metas rapport och har tagit bort kontorna. Meta säger att samma nätverk också skapade falska konton som utgav sig för att vara personer i Tjeckien och kritiserar den tjeckiska regeringen för dess inställning till Kina. En chef på Meta säger att de inte har tillräckligt med bevis för att säga vem i Kina som låg bakom aktiviteten men att kontorna höll sig till ett skiftmönster som sammanföll med ett arbetsschema från 9-5 måndag till fredag under arbetstid i Kina.